Jag hade det som mål redan innan säsongen började. Man vet alltid att det kommer ett VM i april. Jag började väl tro att det var möjligt någon gång, ja, men när det började kännas att det gick bättre. Jag fick in några mål och några poäng och kände mig mer stabil. Då började jag få förhoppningarna. Jag tycker jag har haft en bra säsong borta på college och sen blev jag uttagen till Falun där i november och där tror jag tankarna på VM börjar komma. Jag ska kunna bidra med och få ut hela mitt spel liksom, på det sättet att jag spelar och våga ta chansen och våga skapa och ja, men bidra med mycket fart och energi till gruppen. Stabil tvåvägsback så som jag tycker att jag är hemma i min hemmamiljö. Men också våga ta chansen när läge ges och vara med och bidra offensivt. Bidra med mycket fart, vara stark i PK. Ja, men våga spela mitt spel men liksom ändå inom ramen för hur vi ska spela och ja, ta för mig när jag får chansen. Man vet att alla som är runt omkring sig är beredda att göra det lite extra. Att det är en väldigt härlig grupp att vara i. Vi har väldigt roligt. Att man får spela med så pass skickliga spelare runt om sig. Men även att man får ju möta väldigt skickliga spelare också. Så att det är liksom, det är högt tempo och det är roligt.